Det blir ett gesällprov, ett gesällprov. Sidan 29. Hej och välkommen. Välkommen, välkommen. Ja. Spanska ögon. Och när vi har sjungit, nu ska vi göra som artisterna på den första ett gesällprov, för där stod vi en hel oktav så. Jag tar med en kärla ägde. Och sen bara vänder vi bladet precis som Carl Gustaf brukar göra när det har hänt något. När det har hänt något. Det har hänt. Och då kör vi en annan Sven Ingvars. Säg inte nej, säg kanske, kanske, kanske. Kör båda de låtarna helt streck och där kommer en till. Och vi gör så. Åkar ni det? Ja, oh, hjärtligt. Va? Ja, oh, ja. Ni är så ungdomliga här så det är nog inga större problem. Är det eget? Klart. Ja, ja. Ja, det var inte det. Det är jävligt.